Ja, här skulle man ju kunna ligga och låta sig hela dagen nu när sommaren äntligen har kommit hit. Men någon måste ju leverera lite fräsch motormedia också. Så att jag tänkte att vi ska spinna vidare på förra videons tema, om ni minns vad det var. Nämligen doftgranen. Och jag ska träffa Micke Wunderbaum Svensson. Och han kör drifting och lite time attack. Och varför just Wunderbaum då? Jo, det är tack vare den här doften faktiskt för många år sedan. En skön historia hur han fick just det aliaset. Och hans intresse för motorsport började väldigt, väldigt tidigt. Vi far dit! Det startade väl egentligen när jag var riktigt, riktigt liten då. Började med att man fick köra bil. Hade en liten beachbuggy kan man kalla det då. Och den körde jag när jag var 7 år då. Farsan har alltid hållit på med det. Lite bilar och så här bitar. Men sen naturligtvis så skruvar man ju sönder allting man kunde. Alltid från gräsklippare till motorcyklar till ja, vad det nu var. Så att det är väl på den vägen som det har börjat då. Det är fantastiskt att kunna vara med i en motorsport där man kan påverka resultatet genom tekniken då. Till rimliga pengar i och för sig då. Sen spårar det ju på senaste åren här då. Men... Micke Wunderbaum Svensson, drifting farfar. Äldsta föraren med mest erfarenhet. Vi tycker om han. Kompressormonstret. Ja, drifting är en dyr motorsport där Micke berättar att ska man köra som proffs så ska man skaffa ett företag och köra verksamheten på. Där sponsorer också såklart är väldigt viktigt. Är det svårt som driftare ändå att hitta sponsorer? Ja, det tror jag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag har ju hållit på med många motorsporter innan det här då, och har ju med mig det här egenskapen att ta hand om sponsorer. Och det kanske är så att när man är en aktör på motorsporten då, så är det ju så att det är inte bara att man ska vara duktig på att köra bil och kunna den biten, utan man ska också kunna föra sig då med sponsorer, fans, och det är ju helheten som gäller då. När man går in här då mot sponsorer och sådana här saker så vill det ju till att man levererar, och det är ju faktiskt en sak som man inte tänker på. Man tror ju bara att man ska få ett bidrag på något sätt och sen inte ha något krav på sig, men det är ju jättehårda krav alltså. Och en av Mickes samarbetspartners kände jag redan på lukten då jag kom in i garaget. När jag klev in här så kände jag direkt doften av doftgran. Och det är ju en av dina liksom, samarbetspartners. Ja, men absolut. Är det. Hur kommer det sig att det blev liksom Wunderbaum? Åh herregud, det är en lång resa. Det sträcker sig nästan till, ja, det måste ju vara början på 90-talet någon gång sådär. Tillbringar mycket tid upp i Strömstad. Och träffar en kille då som var ung. Och hade kanske lite mer hår och kanske inte var gråhårig, som heter Danne då. Vi var väl på stan där, och på den tiden så körde jag dragracing mycket. Hans pappa hade ju då Yngve Niklasson AB. Och det är de som tillverkade då på licens såna här doftgranar då. Och på skoj då så sa jag så här, men skulle inte ni vara intresserade av att synas i dragracing-svängen då när jag kör? Och hans pappa nappar ju på det här då. Och sen därifrån är det helt enkelt då. Många roliga saker det har ju hänt under vägen då. Men dragracingen, den har du lagt på hyllan. Däremot så kör du ju två andra motorsporter, och det är ju drifting och time attack. Mm. Det har varit mest drifting då. Sen har jag hållit på med sedan år 2000 ungefär. Jag var med på första deltävlingen i Sverige överhuvudtaget då. Och det var väl så att jag råkade ut för en olycka. Fick problem med en kota i ryggen, så jag var tvungen att operera då. Och då var det lite problem att komma tillbaka efter det då. Så då måste jag hitta på någonting att göra. Så då blev det driftingen helt enkelt där. Det här är ju lite roligt då. I det här fallet så har vi faktiskt byggt nya grenrör här då och satt en turbo på den. Tanken med det här var ju att vi skulle använda det här för över 1,5 år sedan. Men jag rasade ju min stormotor då, som var på 996 hjulhästar där då, i bänken tyvärr. Så då var jag tvungen att sno motorn ifrån Alexanders bil och byggde om den då för kompressor. Men nu konverterar vi om den här till kompressor igen då. Och det ska bli lite kul. Här bak har vi faktiskt en kompressor som satt på den då. En 4,2 liters skruvkompressor då. Och det är lite större insug här som ni ser. Bara för att
det går åt så fruktansvärt mycket luft när man ska få ut 996 hjulhäst. Och hela motorn i sig är ju faktiskt ombyggd. Det är en GM-motor, en LS som det kallas, då, en hel aluminium. Den väger original mindre än en BMW 6 som sitter original i den här bilen då. Den är byggd nu då med ett turboaggregat, men vi har två stycken avlastningsventiler som ni ser här nere. En på höger bank och en på vänster bank då. Och så har vi turbon här. Och det är ju för att man inte ska överboosta den så att säga. Man släpper ut avgastrycket här, så då lugnar den här ner sig så att säga. Det är så att när vi bygger de här så räknar vi på de här motorerna på väldigt mycket då. Alltså med kammaxlar och effekter och sådana saker. Så den förra motorn hade vi 975 Newton på 1700 varv. Och med de vevstakarna och de här bitarna som vi hade i den här motorn, de pallade inte med att det blir så högt cylindertryck. Så då böjde sig vevstakarna då. Det är ju enkelt gjort kanske när man står där med facit i hand och säger vad det var som var fel och så. Men det är ju det som är sköna med den här utvecklingen, att man kan själv påverka effektuttaget då. Och lära sig på vägen. Och ni har väl hört ordspråket, äpplet faller inte långt från trädet. Hur känner du dig liksom som att hoppa in i den här sporten? Ja, alltså jag har ju varit runt bilar ända sedan jag har varit, sedan jag inte minns något mer liksom så. Så att för mig så är det ju självklart att jag ska hålla på med just drifting då och time attack då. Så. Vilken är roligast då? Ja, jag tycker drifting är då roligast då. Och precis som din farsa fick in dig på det här spåret så har du fått in din son på det här spåret. Mm. Ja, men det är sant. Blir det bägge spåren då eller blir det drifting? Nej, men vi börjar med drifting och sen så kommer han ju då och saxa över och ta över ratten på min nya bil då. Och den kommer väl att stå klar på Custom Motor Show nästa år då. Förhoppningsvis så kommer vi dit och kan med all covid kunna visa upp den där då. Ja, nu blev det en cab. Ja, visst är det så. Och det är ju lite av den enda av sitt slag i Sverige nu då som är godkänd för driftingen här då. Och i USA. I och med att tanken var att skeppa över den här till USA när jag ska köra i Formula D nästa gång då. Troligtvis i nästa år då. Och det var varför man vill ha en cab, det är ju för att man ska ha en låg tyngdpunkt då. Man vill ju ha allting inbyggt så mycket som möjligt inåt mitten, framifrån och bakåt. Och sen även låg tyngdpunkt, det är bra egenskaper på en driftingbil då. Måste jag höja många ögonbryn när du kommer med en cab och driftar? Ja, absolut. Man kan ju vinka till publiken. Lära sig lite grann av båda två? Ja, såklart man kan göra det. Alltså seattime är ju någonting som man måste ha i en bil när man kör då. Så att både köra barnkörning och köra drifting, det ger ju väldigt mycket för en förare liksom så. Så att både köra time attack och drifting, det ger ju i båda sporterna, för man lär ju känna bilen och så vidare. Vad är det som är absolut roligast med drifting då? Ja, det är ju såklart att köra på ställ och lägga rök då. Men Micke lägger inte bara rök, han kallas ju även Micke Wunderbaum. Och det är sedan gammalt då samarbetspartnern Daniel från Wunderbaum spelade han ett spratt och hällde doftgransessens i soppan under en drag racing körning på Mantorp, back in the days. Så när jag gjorde burnouten och körde ut där på strippen så luktade det jordgubb långt upp på läktarna. Så litet av är det väl därifrån då, så att säga. Och det har blivit som en grej nu också, att ni fyller på med lite olika dofter i soppan. Jo, men så är det. Det har ju blivit en liten gimmick. När man kör på Custom Motor Show eller någonting sånt där, så häller vi en liten klick doft i tanken. Och så sprider vi väl doft över hela området. Och det luktar väldigt mycket, ja. Vilken är din personliga favoritdoft då? Oj, herregud. Alltså det har ju fått så många som har kommit och gått under åren så. Och det finns ju liksom de som är mer fräscha i dofterna eller lite mer, vad ska jag säga, fylliga då, men ja, vanilj funkar ju oftast rätt så bra.
finns någon som heter Summer Cotton som luktar eller doftar nytvättat. Och sen har du väl den här då, den nya apelsinen. Den luktar också lite trevligt sådär. Och något annat trevligt hittar vi under bilen. Om vi tittar på bilen lite här under då, så ser vi ju en bakvagn som är en original bakvagn i grunden. Men det sitter en större diff på den som har en speciell diff i sig. Du har drivaxlar som kallas att det är ett material som är sviktstål. Det vill säga att de kan vrida sig utan att gå sönder då. De kan vrida sig nästan ett varv utan att gå av då. Sen har vi separata fjädrar här. Väldigt enkelt att byta emellan banorna beroende på vad det är. Vi har lite större bromsar på den här bilen nu då. Och det är lite för att vi ska kunna köra bankörning med den också då. Annars så behöver man inte jättestora bromsar när man kör drifting då. Om man ska gå vidare under bilen så har vi en sekventiell låda här. Det betyder att man kan bara växla fram och tillbaka med växelspaken. Kopplingen öppen för att få ut lite värme. Och sen har vi då styrningen här. En speciell som man kan styra uppåt 65 grader ungefär. Och den kommer från SLR i USA. Ja, här har vi kanske en av de viktigaste grejerna. Ja, faktiskt. Och det var ju som du nämnde där att det går åt mycket däck. På säsong så kanske det går åt en 300 däck. Och många tror ju faktiskt att man inte ska ha så mycket grepp. Men det är ju helt fel. Det här är ju ett 265 brett däck. Seknova. Och det är ju ett speciellt däck som vi kör i drifting. Väldigt klibbigt, väldigt mycket grepp. Ett sånt här däck, det går ju åt när vi kör då en tävlingsrepa då. Det är en följ och en lead-repa. Så då går det åt 2 minuter kanske. 2 minuter? Ja, 2 minuter. När man får en sponsor så är det ju inte bara en engångssumma en gång, utan det här är liksom ett commitment till att kunna ha det här förhållandet då. Det handlar ju om att ge och ta, och Danne här nu då som har tagit över till sin pappa då, och hans systrar som har företaget då. De har ju liksom en bra kommunikation med mig då. De skickar nya granar om den har nya dofter och så vidare. Vill de promota någonting så hör de av sig till mig. Och jag är ju ute på mässor och såna här saker. Och bland annat Elmia-mässan gör vi ju tillsammans då på Bilsport Custom Motor Show i Jönköping. Som är en succé då. Det är mycket folk och såna här saker. Och det är en sak som man saknar nu i de här tiderna. Och tips från coachen då. Det blir mycket däcksrester och grejer så här. Och tar man lite VD40 på däcksresterna här. Så försvinner de hur enkelt som helst. Behöver man inte stå där. Perfekt. De här håller jag på att springa in i. Vad är det, julklappar och sånt? Ja, den här är nog den äldsta julklappen i sådana fall. För den har jag haft färdigbyggd i 12 år tror jag det. Och det är en reservmotor nu då till Alex bil. Det var menat att jag skulle ha den. Och det här är då en gammal raritet då. Det är ju en BMW M3-motor från 1997 från grunden. Den är på 3,2 liter. Och vi har gjort jättemycket special med den här naturligtvis. Den är turbokonverterad, den är torrsump. Det innebär att vi har gjort en ny bottenpanna här under med en torrsumpspump här då. Det sitter JI-kolvar, värdestakar, andra kammar, allting här i. Den är ungefär god för 1200 hästkrafter då. Så det är reservmotorn nu då till Alex röda bil här då. Det finns inte så många motorer såna här kvar i världen nu då, så tar ju i och bygga om den och arbeta med den. Men måste man ha en reservmotor då? Ja, det behöver man ha. Man måste ha reservmotorer. För att det handlade lite som vi pratade om innan då, att man ska ha ett commitment emot sponsorer och sånt. Och händer det någonting under säsongen så måste man ju kunna byta motorer och komma ut på banan. Man kan inte bara bryta ihop och säga att nej, tyvärr, jag kan inte. Utan det är ett commitment som man har då. Då måste man ha reservdetaljer. Och där är vi inne på ännu mer pengar. Oh, herregud. Ja, det kan vi säga. Det här är catchtanken och det här är batteriet.
Och det ska man ha inne i en brandcell så att säga, så att inte den kan skvimpa ut då. Ja, för då släckningen på andra sidan väggen här. Det här är en brandsläckningssystem då, som heter Fogmaker, som är vattendimma då, och den är riktad in i föraren och motorrummet då. En annan sak som är bra att kunna ha då på en bil då, i och med att det är en cab och här kommer en bagagelucka, men den är öppen för kylet sitter ju bak på den här bilen. Det är ju inte vanligt kanske på en vanlig bil. Det är att man kan trycka på knappen här och läsa av hur mycket volt det är på batteriet om det behövs laddas. För mekanikerna, allting ska vara så enkelt som möjligt. Fylla på lite vatten gör man här bak också. Och så röda skärmar är ju inte det som vi kör med, utan det här är ju skärmar som vi kommer bygga till de nya däcken och det här breda då. Och det är ju upp till 2,85 som vi får köra i Sverige på bredden då, på däckerna. Och i USA så kör vi 3,15 R-däck då. Och det klistrar jättemycket alltså. Det är fruktansvärt mycket grepp i däcken. Det är nästan så den går på bakhjulet. Under det här täcker du, här över din motor. Ja, men vi kan ju faktiskt visa lite vad vi tänker komma ut med för motor nästa år. Och kanske inte avslöja allting med bilen. Men liten sukt så kan vi titta på den här rariteten. Vi kikar in i framtiden nu alltså. Ja, vi kikar in i framtiden, men jag tror att vi tar oss tillbaka till 1989 i IndyCar League. För det här är precis vad det är då. Det här är en IndyCar-motor. En Oldsmobile Aurora V8 på 3,5 liter. Den ger 720 hästar och det är vid ett varvtal vid 10 500 varv. Så det här är ju någonting som är väldigt unikt då. Det finns inte så många sådana här kvar i Sverige i varje fall då. Kan man väl säga. Och det är väl tanken att vi ska bygga ihop en ny bil då med sekventiell låda och så. Och ändamålet för den här bilen är att det kommer vara lite time attack, barnkörning, även lite backrace hade vi tänkt. Och lite uppvisningar naturligtvis då. Den låter precis som en gammal F1-motor. Hur låter de? Ja, de skriker något fruktansvärt. Men tror du att du kommer liksom att kunna köra mer time attack framöver eller kommer det, ja, det bli så? Ja, men absolut. Och det är väl också en sport som jag tycker är trevlig på det sättet att man kan faktiskt ha väldigt, det finns ju knappt några, vad ska jag säga, begränsningar i motoreffekten och på den biten. Och det är ju inte den enhetsklass, utan man har ett strikt reglement då med burar och säkerhetstänket och de sakerna. Men det är korta stintar. Och då blir det ju liksom publikvänligt. Det är korta, ja, det är som en arenasport egentligen va. Publiken kan titta på korta stintar och få nytta av det då. Så därför ska vi försöka bygga en bil till nästa år då.